Hallå, hallå! Lekanidus här, och välkomna till Fabulania, Lekanidus huvudstad. Och ja, Fabulania är ju en ganska cool stad. Det är en jävligt fet stad med en jävligt fet mur. Men det finns en sak som är liksom lite synd med Fabulania, och det är alla oklara, griefade hus liksom, och skit. Kolla, den här gamla Ironfarmen till exempel, som bara finns kvar från flera år tillbaka, men som nu inte har något syfte, den funkar inte. Den ser skitful ut. Och där, ett oklart hus. Vad är det där? En flygande ö som är skitful. Så allt sånt här, griefade och oklara hus, det är så synd va? För Fabulania kunde varit så mycket snyggare utan massa sånt här. Så jag tänkte helt enkelt att vi renoverar Fabulania och gör en riktigt fet timelapse av det. Så det är det som resten av den här videon kommer vara. Enjoy!
Now, so in love with